Speaking of fee, ah. Bare ikke push her nå da, vi må bare ha A hele, så vinner vi. Nei, Ivar, da vet du like så godt. Gotcha. Hvorfor tar deg B? Hæ? Jeg prøver å stoppe deg. Nice. Kastet den rett i trynet på han gjorde. Det er headshot en dude med bossen. Nei, det... Det er på høyre siden vår. Nå må noen gå og neutralisere her. Ta B! Eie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 
Åh fy fan då, den kom från sida, höger sida. Nej, det är viktigare. Åh fy fan. Ja, nu kan se på B, nu kan se på B, nu kan se på B. Hey dogs. Hey B. Nu kan se på B. Fan med dig och fan med nivåer så dyrs. Kom fan, jag snyggs på nu då. A B. Nej. Åh, jag har sort det, okej. Åh, jag är spå... Kan... Åh fy, det är för, på grund av lagar att pusha C. Helvete hore. Är det våra hund eller? Ja. Pusha C B. Ja fan, pusha C man. Jävla, fan med det och talar bara, jag bär upp. Posse C. Okej då. Nej, verkar det okej. Ja. Vi har fler kråkor då. Det kan rabbe sig. Rädda gyllene vingar. Gud vad mörkt. Ha? Hey dogs igen. Det är sånt. Fått många reklamar i den här rödbrun. Gud jag får vingar med tre i liksom. Kan ni fan så tar C? Det är 200 dyrt nästa på laget också. Kan det bli fly för barn då? Jag drev att gå på B egentligen, men det är något sånt. B. Kursen är hejt. Jag hittar så fyr oss bara. Spåna på C. Fan. Det är så bullshit. Höjre huset. Men nu börjar jag spån på A. Ah, så länge vi heter O-flag så är det gud för mig. Ja.
Kan være siste updaten gjorde at det ikke var så jævlig fucka dette her da. Damn! Jeg fikk dogs igjen, ja, greit. Tror du det er mest gangen jeg har fått dogs? Tre ganger. Dollar bills. Dollar bills.